Jan Olin, professor på högskolan i Borås. Varför är det viktigt att som förtroendevald politiker delta i en sån här konferens som Mötesplats sociala medier i Borås den 8 maj? Ja, det är viktigt av flera orsaker. För det första så är sociala medier en fråga som bör vara på den politiska dagordningen, för någonting som politiskt bör behandlas. Å andra sidan, för det andra så bör sociala medier bli ett allt viktigare verktyg för det politiska arbetet. Tjänstemännen då som jobbar i nära anslutning till politikerna, varför bör de också vara duktiga på sociala medier? Ja, sociala medier är ju någonting som blir allt viktigare för alla som arbetar i organisationer. Trenden är ju att i alla organisationer så rör man sig från en situation där man har en eller två ansvariga för sociala medieaktiviteterna till att allt fler, nästan alla, arbetar med sociala medier på något sätt. Och årets tema, det är ju hotbilder och motbilder. Varför känns det angeläget att behandla i år? Ja, det är ju väldigt viktigt att man har båda glasögonen, både det här kritiska och det här mer förhoppningsfulla perspektivet. Att sociala medier både är en resurs att göra intressant politiskt arbete och också ett problem och något av ett sorgebarn, eftersom utvecklingen rör sig allt för fort för det politiska handlandet.